av den. Kommer av motorriven kort, men även där finns restriktioner. Ja, det är väl klart, men gluden för just denna gren är av sällan skådad art. Upp i en vall, in i en tarp, funkar på däcken, oj vad det small. Buckling bak och rostigt tak, oj där flög min växelspår. Tappra försök i grusdamm och rök. I grusdamm och rök. Tappra försök i grusdamm och rök.